av gulv. Välkomna till Norrkiosken, vad vill ni ha? Hörde du vad alla skumtomtar? De tog slut förra året, nej vad här? Det blir 2500 kronor. Nej du, det blir så sådana, hallå! Och på tal om dig måste ni betala förra gången ni var här. Vi har lite
jättebråttom nu så hon måste sticka. Hej då, hallå, hallå, vänta, stanna. Hallå. Nej, hallå. Nej, kom tillbaka, ni måste betala. Hallå, stanna. Tomten.
klänningen? Ja tack, det kan jag ta. Varsågod. Tack. Hej, jag skulle vilja ha lite gröt. Nix, den är slut. Han har tog det sista. Va? Är den slut? Helt slut. Men kan du gå och kolla i förrådet då? Nej, helt slut. Som ni kan se här har grötkvantiteten sjunkit till 0% bara under den senaste morgonen. Men, kan vi inte bara laga ny gröt? Ja, det kan man väl göra, eller? Ja, jag brukar ta sån här färdiglagad gröt i kurvar som man slänger in i mikron så är det klart. Vänta, vad sa hon? Ja, men då får vi hitta på något annat då. Ja, några nya förslag. Jag har en idé. Vi kan åka till ICA och köpa mer. Men släden är ju trasig. Men vi kan gå till ICA. Men vi går vidare. Men står det inte på baksidan av förpackningen? Det har du vaske med rätt i. Då ska vi se. Kalciumklorid, natriumbensad, högpastoriserad glädde, glukosirap, emulgeringsmedel, sockerkulör. Hur svårt kan det vara? Nu är det lunch! Ja! Varsågod! Tack! Hej, jag vill ha... Det är ju helt oätligt! Jag har en plan! Va? Åh, kära jättevänt, förlåt! Aj! Och där hoppar ryggraden i led. Ja? Hallå? Hej, tomtemor! Vem är det? Det är Nisse. Jaha, hur har ni det hemma? Det går bra, men måste du prata så högt? Va? Vad sa du? Måste du prata så högt? Ja, va? Du pratar högt! Jag hör inte... Jaha. Ja, vi behöver receptet till tomtegröt. Tomtegröt? Ja, men det är ju enkelt. 2 deciliter riskräm, 4 deciliter vatten. 2 kanel och lite salt. Och blanda i en kastrull. Och låt puttra på hög värme i 30-40 minuter. Okej. Tack, hej då! Ja, hej då! Jag hoppas ni... Va? Vad helst. Jag får i mina stickpinnar. Nej, så äckligt, så gott var det inte. Och i stora delar av Götaland och i princip hela Sverige då, så kommer det bli nollgradigt, regn, rusk och kallt som fan. Jag vill tacka för det, Bertil, så ska vi gå vidare.
och ta en sen titt på den nya superkändisen Jultomten som har slagit igenom med sin stora superdans på TikTok och nu ska uppträda i Australien. Ja, det stämmer. Här har vi honom, Jultomten som han kallar sig. Och vi står här bakom Sydneys konserthus där han just ska uppträda nu ikväll. Och Jultomten, hur känns det att slagit igenom på rekordtid och blivit superkänd? Jag tror vi får gå vidare där. Vi tackar för oss. Och hoppas ni har en trevlig kväll. Hej då och god natt. Han lever! Så, om tomten är kvar i Australien, vilket vi såg på nyheterna igår, då skulle vi egentligen bara kunna åka dit och hämta honom. Men kom va? Nej, vänta, hur ska vi? Hallå, här nere! Ha? Ja, hej, vad kan jag hjälpa er med? Hej! Hej, hej! Vi skulle vilja ha 100 biljetter till Australien. Ja, det blir 745 200 kronor. 745... Va? Skojar du? Det var lite mer vad vi hade räknat med. Ja... Men, räcker det här? Nej, hörni pojkar, vi har mycket att göra idag och hinner inte med sånt här trams. Så ni får komma tillbaka någon annan dag. Jaha. Hej då! Vilka jävla typer. Som ni kan se här har ekonomin rasat kraftigt till 30 kronor sedan tomtens försvinnande. Och för att flyga till Australien och hämta tomten så behöver vi ju pengar. Så har vi några förslag? Ja? Vi kan sälja kakor! Kom och köp kakor! 15 kronor! Vänta du! 15 kronor! Kom! Jag lämnar gärna lite drick också gärna! Ja, det där gick inte så bra. Jag har en jättebra idé! Förresten, datanissen, hur många visningar har YouTube-videon? Vänta. Den har 5 views, visningen. Oj. Problemet är nog att vi behöver sjukare content. Hello guys, welcome to another YouTube video. Super mega hot tabasco challenge. We're going to take first. What? No. Han kommer behöva ligga i koma i 2 veckor. 2 veckor? Det verkar ju nice det här Australien. Om vi bara hade haft lite mer pengar.
Det är bara 13 dagar kvar till jul och om vi ska hinna det här måste alla sätta igång med detsamma. Alla nissar börjar jobba. Ja, nu måste jag nog beslagta de där skumtomtarna. Ha en bra dag! Men nu jävlar! Jultomten! Skräm pepparkaka! Åh! App, app, app! Var jag snälla får pepparkakor. Det vet väl du, jultomten? Åh! Thank you.
julstämning liksom. Var är han? Hallå. Han är död. Nej. Har vi dödat jultomten? Vi får låtsas som inget har hänt. Här har vi då en 3D-modell utav pepparkaksflygplanet med en propeller på 7 miljarder varv per sekund och två stycken nanohögteknologiska jetmotorer som kan spruta eld och också fyra säten med stjärtvärmare och inbyggd toalett. Vänta, vad sa du? Stjärtvärmare och inbyggd toalett. Men innan det? Nanohögteknologiska jetmotorer som... Nej, men du sa att det bara fanns fyra säten. Ja. Vilket betyder att det är bara två av oss som kan åka? Tre faktiskt. Fast tomten tar ju upp två säten. Jaha. Hörrni, är det någon frivillig som vill följa med mig till Australien? God kväll, vad vill ni ha att äta? Spaghetti? Gröt? Okej. Det fixar jag. Skumtomtar? Okej. Varsågod. Kolla, där är han! Oj, han har banta! Men kom då, Buster! Kom! Hej, tomten! Hallå! Va? Tomten, varför har du åkt av? Du är inte tomten! Vad säger du? Det är klart jag är den riktiga jultomten! Tomten är mycket tjockare än sådär. Nej. Och främst så pratar han inte sådär. Ha? Du är bara en billig kopia. Nej, nu. Nej, stanna! Vad ska vi leta? Vi kan ju börja i godisaffären. Ja! Vart ska vi ta dig då? Vi kan gå till leksaksaffären. Ja! Eller nöjesparken där borta. Ja, kom! Förresten, hoppå.
svara. Mm. Kör nu! Hörni, de svarar ju inte. Men, tänk om det har hänt någonting. Men, de har ju upp det här på deras Snapchat story för bara 5 minuter sedan. Konstigt. Jag kan inte få upp signalen av flygplanet. Och vad betyder det? Det betyder att vi inte vet var de är. Men är de inte ute och letar efter tomten? Jo, men det kanske har hänt något. Hörrni, ingredienserna till gröten är slut och vår ekonomi ligger på 7 kronor! Va? Vi kommer svälta ihjäl! Om inte! Vi minskar måltiderna till 1 portion per dag. Då borde vi klara ungefär 4 dagar till. Jag trodde aldrig det skulle sluta så här. All mat är slut. Om vi inte gör någonting så kommer det inte bli någon jul. Det är nog ingen idé. Om det inte blir någon jul är det ingen mening med att vi finns. Och då kan vi lika gärna svälta ihjäl. Tomten! Echt ingen idé. Tomten är ingenstans. Och även om vi hittar honom, hur ska vi ta oss hem när flygplanet är trasigt? Jag är rädd att även tomten är död. Va? Är han död? Nej. Men ni behöver inte vara ledsna. Jag kan hjälpa er. Kan du? Ja, såklart. Hur då? Om ni visar mig vägen till tomteverkstan kan jag ta över makten och bli den nya jultomten. Ja, det vore jättesnällt.
Vad väntar ni på? Ni får skjutsa mig. Hallå! Tyvärr så är er kära vän tomten dött i en hemsk olycka. Men den här mannen är här för att ta över växten och rädda julen! Ja! Precis, men först vill jag bara klargöra några saker. Mitt riktiga namn är Von Troppeln och ni ska bli mina slavar och bygga en staty av renaste guld till mig. Visar vägen tomteverkstan så hade vi inte varit hans slavar. Jobba snabbare era snigel. Om ni inte klarar den 24 december, alltså på julafton, så kommer ni alla att dö. Julafton? Det är omöjligt. Vi måste göra någonting. Vi ska sätta dit honom en gång för alla. Du kanske är stor, men vi är många! Låt mig visa. Hur mår du? Aj! Lever du? Hallå? Nej! Nej! Du kan inte dö! Saknar du din kompis? Du behöver inte vara ledsen. Imorgon är det julafton. Och som det ser ut nu kommer ni inte bli klara med minsta tid. Och då kommer alla att dö. Jag sa att statyn skulle vara klar på julafton och har den blivit det? Nej. Men har du verkligen kollat allting? Ja, jag har kollat allt. Men har du kollat bakom dig? Va? Hej då, tomten!
Mamma kan ju inte ha. Nu kommer någon. Hej! Hej! Du kanske var ner här och firar oss. Fira? Vad firar vi? Men det är julafton idag. Och julafton, det visste jag väl. Tomten, tomtemor är här. Tomten? Tomten, jag har faktiskt en julklapp till dig. Jag har sparat dem ända sedan i våras, bara till dig. Vänta, vad sa du? Sen i våras? Ja. Yeah. Så du menar att vi hade skolan?